do right now. 'Cause all you ever do is make me. Hej hej, idag tänkte jag att jag ska göra en jätterolig video. Och jag har två saker att berätta först. Jag har redan börjat filma mina julvideos, så det här är min lilla juliga bakgrund som ni får se redan nu. Och det andra är, som ni kanske ser, så har jag nya glasögon och jag är jättenöjd. De är lite mer runda än vad mina förra var. Och ja, jag tycker de är superfina, så ni får jättegärna kommentera och säga vad ni tycker om dem. Men idag tänkte jag att jag ska göra en tag, och inte vilken tag som helst. Jag tänker göra en vintertag eftersom det är vinter nu och jag vill göra en vintertag. Och det är en tag med 12 frågor, så jag sitter här med min telefon. Så jag tycker att vi hoppar igång direkt. Första frågan är, vad är ditt favoritnagellack? Många skulle nog välja kanske ett rött nagellack, men alltså det här köpte jag på Ullared, om ni har sett mig i Ullared Hall. Och alltså jag är helt kär i den här rosfärgen, och alltså jag tycker den är passande när som helst. Alltså på vintern, sommaren, våren, hösten. Alltså jag tycker den är så himla fin, och det är väldigt babyrosa färg, och jag tycker den är superfin. Och det är från China Glaze i färgen Fresh Princess. Så himla fin, och jag älskar den här. Och nästa fråga är favoritläppprodukt. Och många skulle nog välja ett läppstift, men alltså mina läppar blir jättetorra under vintern, så jag måste välja det här. Och det kom från Lush, och det är deras läppskrubb, och jag har i doften av smaken bubblegum. Och alltså den här är snart slut, som ni ser, det är, man ser botten, och den luktar jättegott, och jag tycker den är jättebra att skrubba på innan man tar på ett läppstift eller någonting. Så den här gillar jag jättemycket, och jag vet inte vad jag skulle kunna göra utan den här. Fråga nummer 3 är mest använda vinterplagg. Och alltså den här använder jag typ hela tiden, och jag älskar den här, så jag måste välja den här. Och det är en, ska vi se, typ så här vinröd, lila. Nu är det lite hårig för jag har på mig den, så det är lite hårstrån här och där. Men i alla fall en turtleneck från Lindex som ser ut så här, lite längre där bak. Och alltså den är hur mysig som helst. Den är hur skön som helst. Jag tycker den är superfin. Jag älskar turtleneck och jag fryser väldigt lätt. Så alltså den här är underbar. Ja, jag älskar den här. Fråga nummer 4 är mest använda vinteraccessoar. Och jag skulle nog säga det här armbandet från Pandora. Så jag har några små berlocker på. Jag har 4 berlocker. Och alltså jag tycker det här är jättefint. Jag älskar det här. Och jag skulle jättegärna vilja ha fler berlocker så att jag kan fylla på mitt armband. Men det är det här jag använder, så jag måste nog säga det här. Nästa fråga är favoritvinterdoftljus. Och det här kanske många tycker är lite höstigt, men alltså jag älskar doften av det här. Så självklart tänder jag det under julen också. Men jag har även ett annat från Bath & Body Works som ligger lite längre bort. Som är lite mer juligt, luktar kanel, och det luktar jättegott. Men det här är från Bath & Body Works, deras Vanilla Pumpkin Marshmallow. Och alltså, alltså den här luktar, alltså ja, jag vet inte ens vad jag ska säga. Alltså den luktar så sjukt gott. Och ja, har ni luktat på Espresso's chai latte så luktar den typ så. Och ja, I'm obsessed, I love this candle. Så ja, jag älskar det här. Fråga nummer 6 är favoritvinterdryck. Och då har jag nog 2. Både varm choklad, för alltså varm choklad under vintern och julen är typ det mysigaste som finns. Och sen chai latte. Alltså gud vad gott det hade varit med chai latte nu. Men alltså ja, jag älskar chai latte. Jag tycker det är supergott. Så chai latte och varm choklad, helt klart. Och sen absoluta jul/vinterfilm. Och absoluta jul/vinterfilmer skulle jag nog säga Ensam hemma-filmerna, jag älskar dem. Och sen The Grinch, That Stole Christmas tror jag det heter. Den är också så himla mysig, och jag älskar verkligen den filmen. Så det är mina 2 favoritjulfilmer. Fråga nummer 8 är favoritjul/vinterlåt. Och då måste jag nog välja Last Christmas med Wham. Den är alltså, den låten är ju bara så himla mysig och sån julkänsla i. Jag älskar även Justin Bieber's Mistletoe. Alltså hela Justin Bieber's julalbum är underbart. Ja,
Det är nog dem, tror jag. Jag har massa olika favoritjullåtar, men det är nog dem. Och Feliz Navidad älskar jag också. Så det är nog de låtarna jag gillar mest. Och jag har faktiskt redan börjat lyssna på jullåtar, så det är alltså... Ja, det är inte bra det här, men ja. Jag älskar jul och jag älskar jullåtar. Fråga nummer 9 är favorithögtidsmat slash godis. Och alltså, julbord är ju jättegott. Allting på julbordet tycker jag, förutom typ jag som svettas, så tycker jag är jätteäckligt. Men sill och sånt tycker jag är jättegott och julskinka. Men sen till godis skulle jag nog säga skumtomtar, för alltså det är så himla gott. Och lussekatter, det kanske inte riktigt räknas som en godis, men lussekatter är jättegott. Så jag tar lussekatter också. Fråga nummer 10 är, vad är din favorit juldekoration för i år? Och jag kommer välja något här från min bakgrund, så jag måste då ta min lilla julgran. Och nu ser jag att stjärnan, oj. Nu åkte stjärnan ner, jag får ta upp den sen. Men den här lilla julgranen tycker jag är så söt, och jag har haft den i min bakgrund i, är det ett eller två år nu? Jag tycker den är så himla söt, och ja, det är min favorit juldekoration i mitt rum. Och fråga nummer 11 är, vad står högst upp på din önskelista? Och alltså, jag har inte skrivit någon önskelista än, och jag vet faktiskt inte alls vad det jag önskar mig. Men jag önskar mig någon till berlock, till mitt Pandora-armband kanske. Ja, vad önskar jag mig mer? Jag ska se om jag har skrivit upp något i min telefon. Nu hittar jag någonting som jag önskar mig, och det är från Kosta Boda. Och det är deras sån här jättefina dricksglas, jag kan klippa in en bild här någonstans. Och alltså, de vill jag ha i alla fall, jag tycker de är så fina. För alltså, jag längtar så sjukt mycket till när jag ska flytta hemifrån. Och jag har redan massa grejer, jag har redan en hel jag har två hela serviser, för jag har en från min gammelfarmor och en från min mormor. Alltså jag har allt möjligt, och så har jag två set med bestick, ett som jag fått från mormor och ett som jag faktiskt köpte själv i somras. Och det var Ernst bestick, och alltså jag älskar dem, jag tycker de är så fina. Och jag längtar så sjukt mycket till när jag ska flytta hemifrån. Så jag önskar mig liksom, ja men grejer till när jag ska flytta hemifrån, så bland annat de glasen. Och så, ja, lite sånt önskar jag mig. Och fråga 12, som är den sista frågan, är, vad är dina planer för jullovet i år? Och alltså, jag har inga exakta planer så. Vi firar alltid jul med mamma på julafton, och sen jul med pappa på juldagen. Så det ska vi göra. Sen ska jag väl vara hemma, antar jag, mestadels. Eller på landet. Och sen nyår vet jag faktiskt inte hur vi ska fira, men... Ja, bara ta det lugnt, för det har varit så mycket i skolan, och bara njuta av julen, och jag längtar när vi ska klä granen. Jag längtar så sjukt mycket till julen. Och det var i alla fall den här vintertägen, så jag hoppas verkligen att ni gillar den. Så hörs i nästa video. Hejdå! Let me roam your body freely. No inhibition, no fear. How deep is your love? Is it like the